90-talets musiker via hans brev. Nu kommer alla på svenska. Nu har 80-talsförfattarna blivit 90-talsförfattare. Vardan och varthän. Välkomna till kulturen. Kan man tänka sig ett mer blåslaget decennium än 80-talet? Några, fråga mig inte vilka, har badat i pengar och champagne och sålt allt till högstbjudande, från bostadsrätter till moraliska värden. Andra, som unga svenska författare, har tydligen varit gnetiga och tråkiga och fjärmat sig från verkligheten och från läsarna. Ja, det är ett bedrövligt decennium och man blir nästan mörkrädd när man tänker på hur det kan ha påverkat en. Men om man tänker på alla böcker som kommer ut under 10 år av yngre och äldre författare. Tänk på att Lars Gustafssons bästa poesi, den har varit 80-talspoesi, Fåglarna och Förberedelser för vintersäsongen. Och P.O. Enquists roman Nedstörtad ängel, är det 80-talets bästa roman? Ja, en av dem är det i alla fall. Tänk på det och gläds med oss åt att nu är det 90-tal. Och att 80-talsförfattarna, de har inte sina bästa böcker skrivna än. Men de kommer, lita på det. Nu börjar vi med en tidsbild. Det är inte så många i den här stan som ligger med en. När de har chans att ligga med fler än en. Handlar inte om liveshow. Det var en metafor. Man måste både vara snygg och genial. Och en sportis och rubbet. Skriva lite, sjunga lite, snacka på fester, hålla på med ömhet, ha barn, filosofier etc. Vara en personlighet, det vill säga speciell. Mer och mer är de andra, något man ser på krogen. Stöter ihop med julruschen. Nu ägas man inte av att hålla på med alternativ jul och arbetarrörelsen. God är den som smakar gott. Stig Larsson, som vi hörde, tillhör 80-talets mest uppmärksammade svenska författare. Få andra i hans generation och som debuterat under 80-talet har haft samma genomslagskraft som han. För att råda bot på den här olyckliga skilsmässan mellan författare och läsare så öppnar tidskriften 90-tal tillsammans med Kulturhusets läsesalong i Stockholm ett eget rum åt den unga svenska litteraturen. Ja, och då kan man undra, vad är det som kommer att skilja det här 90-talsrummet från vanliga bibliotekshyllor? Man kan ju göra upptäckter på ett helt annat vis än om man ska gå i ett stort bibliotek där man bara ser ryggarna också. Här är ju tanken att böckerna placeras ju med omslaget ut. Precis som i bokhandeln. Som amerikansk underhållningslitteratur till exempel, som ligger i travar. Det tycker jag är viktigt, att de inte bara står med ryggarna ut i hyllorna utan att man lätt ska kunna se vad det är. Egentligen påminner du hur en modern bokhandel jobbar med recensioner som ni ska ha fram. Aktuella författare exponeras då. Så. Och det är en viktig sak att vi kommer ha recensionsklipp och intervjuer och lite debatt vad som pågår. Och att folk lätt ska kunna ta en bok och titta i pärmen, vad har stått om den här författaren? Ja, det började med att jag träffade Gunnar Svensson på en lunch som Bengt Göransson hade, som handlade om helt andra saker. Och så träffades vi några gånger till och vi pratade om ung svensk litteratur, vad man kunde göra. Man kunde ha ett särskilt bibliotekrum. Och tillsammans då med Kurt Stern på ABF. Och de är ju så vana och vet hur det går till. Så de var ju väldigt pigga där och visste då att läsesalongen skulle flytta. Så det var ju kanonbra. Skrev ju ihop papper då om varför det är viktigt med ung svensk litteratur och sådär, för att påverka politikerna. Och det gick ju väldigt lätt faktiskt. Mm. Okej, okay, du är både författare och kritiker. Vilka förväntningar har du på ett 90-talsrum? Jag har väl
ganska blygsamma förväntningar i för sig, men jag hoppas att det ska hjälpa till att leda den stora publiken något till den moderna litteraturen, för att vi lider alla av den bristande kontakten med den stora läsekretsen. Vi får ofta gensvar från kritiker, men publikkontakten är det syre som litteraturen måste ha. Det ingår i våra normer att vara skeptisk ibland. Som att gå i kyrkan för 50 år sedan. Skepsis ända in i ångesten. In i glädjen och det glada minnet. Jag ska inte vara så kaxig. Den där skepsisen gör en handlingsförlamad. Finns intentioner, känner de ofta starkt. Då blir jag glad. Vet att jag ska slåss i solsken. 80-talslitteraturen har ofta anklagats för att vara tråkig, sjukligt språkfixerad och på ljusårs avstånd till den vanliga svenska samtiden. Samtidigt så har då de unga 80-talsförfattarna själva klagat på att de har blivit styvmoderligt behandlade av äldre, oförstående kritiker för den så kallade 40-talistmaffian. En av debattörerna är Kai Glans. Jag tycker man måste dela upp diskussionen och skapa ett historiskt perspektiv. Å ena sidan har det ägt rum en väldig disillusionering, skulle jag vilja säga, som man inte talar mycket om. Arbetarrörelsen utgick från att om människor fick bättre levnadsomständigheter och utbildning och så vidare, så skulle den stora massan vända sig till den avancerade kulturen. Och det har inte hänt. Och varför det inte har hänt, det måste man diskutera öppet. Sen tror jag att den moderna litteraturen får ta på sig något av skulden också för denna skilsmässa. En författare har ett privilegium. Han kan vara svårtillgänglig, han kan undanhålla information från läsaren, upprätta olika spel och så vidare. Många gånger gör man det oansvarigt. Man skapar läshinder som gör det svårt att tränga in i texten, men som inte har någon riktig motsvarighet i egentlig djup tanke eller djup insikt i tillvaron eller samhället eller annat. Jag delar ju nu inte den uppfattningen att 80-talet skulle vara präglat av snusförnuft och gravallvar. Inte alls. Det finns många 80-talsförfattare som också jag läser med stor behållning. Och det jag har gjort här, jag har gjort det därför att det roade mig och det var någonting jag tyckte att jag ville göra. Men det behöver ju naturligtvis inte ses som någon slags opposition mot andra sätt att skriva. Det är lite tråkigt det där när man alltid ska polarisera. Jag tycker väl snarast att det är bättre ju fler röster det finns, ju fler olika riktningar. Och just det tycker jag då är någonting som har präglat 80-talet i hög grad, att det har varit en sån bredd. Anna-Karin Palms debutroman, den kom här om veckan. Den heter Fanen och är på en gång en mycket rolig och ganska mörk bok om vänskap, svek och skapande. Den utspelar sig på tre tidsplan. I medeltiden, i det viktorianska London och i 80-talets Stockholm. Vem är faunen? Han har ju olika gestalt i romanen och den där han blir tydligast är väl då just i 1800-talsdelen där han faktiskt dyker upp som en livslevande faun och ikläder sig både plommonstop och överrock och stiger ut till London. Nu säger du faun som något alldeles självklart, men jag är inte alls säker på att alla vet vad du faktiskt är. Det är ju en gestalt som han brukar framställas som till hälften människa och till hälften är väl en slags get eller bock med ludna ben och bockfötter. Sen har han också ofta väldigt spetsiga öron. Och lite pimpinett skägg. Mm. Men på något sätt kan man säga att faunen står för då en slags djurisk, amoralisk hållning. Det är leken, lusten och det som står utanför samhället. Det är okontrollerade driften. Men vad ska jag säga, faunen som kraft är då någonting som kanske inte riktigt är mänskligt. Men just i den här romanen så dyker han ju upp som man och som förförare. Mycket bokstavligt talat. Förförare i sängkammaren och förförare vid gåspennan. För Amelia är författare och han lägger sig i hennes
skrivande. Ja, han hjälper henne att komma loss. Mm. Så hon är ganska dålig och ofruktbar stil. Mm. Hon skriver ju då på en medeltidsroman och faunen dyker upp och tar henne med in i sin egen historia och visar en helt annan sida av den historien då än vad Emilia själv har sett från början. Och det är en av de tre delarna i romanen som utspelar sig då i någon lite mytisk, kanske lätt medeltida miljö där faunen har mer sin, vad ska jag säga, klassiska gestalt. Hur stötte du själv på fauner första gången? Det är just den här bilden som också finns på omslaget till romanen som jag såg för nu 7 år sedan snart och blev oerhört fascinerad av. Och den satte igång alla de här historierna inuti mig då. Men sen, faunen finns ju också med i sagor och i barnlitteratur och mycket sånt. Varför är du så förtjust i den engelska borgerliga romanen? Det är ganska svårt att säga precis varför man blir så oerhört förtjust i någonting. Jag tror jag kommer få ägna resten av livet åt att ta reda på varför jag är det. Men det är naturligtvis inte bara det engelska. Men det finns många andra författare som har betytt mycket för mig också. Till exempel Almqvist, en svensk författare som... var just hans lek och hans orörda mångsidighet. Jag är oerhört inspirerande. Han var en agent som gick balansgång på intrigens tunna tråd. Till en början uppfylld av en extas så nykter att den knappast kunde skiljas från en klar tanke. Han tyckte om att leva i den rena handlingen och talade ofta om det ögonblick när världens hårdhet blev till frusen klarhet. Överallt fanns det meddelanden till honom som var osynliga för andra. Det fanns alltid något under ytan som betydde eller ville något. Även stenarnas inre odelbara mörker av blind tyngd röjde sig för honom. Han förespeglade att snart skulle han kunna lösa språkets skiffer och förstå det hemliga budskap som dolde sig bakom talets så slumpartade ordsammansättningar. I sina rapporter skrev han att inom kort skulle han lämna ritningarna till den mest ointagliga av fästningar, en annan människas inre sett med hennes egna ögon. Han lämnade avslöja hur X eller A verkligen kände det i den fria zonen mellan jag och själv. Och han hade ett sätt att möta helt främmande människor med en utstuderad vardaglighet och införstådd nonchalans som om allt skedde enligt överenskommelse och att något viktigt snart skulle utväxlas. Så började det krävande att bära på för många hemligheter att göra sig märkbart. Det var så mycket som var omöjligt att säga. Hans händer darrade som om han var i färd med att gripa om något mycket dyrbart som inte var hans. Lojaliteten mot något osynligt som inte längre gav sig till känna började att tynga. Han visste att om han misslyckades så skulle all kännedom om honom förnekas. Han var vaken på nätterna, väntade på att bli kontaktad och såg uppfordrande på varje människa tills han insåg att han inte längre var i händelsernas centrum. Vi möttes ofta i gathörn sent på natten vintertid. Han talade alltid mycket fort. En ständig rök ur hans mun. Som om han i det inre brände hemliga dokument som förberedelse för flykt eller kapitulation. I springan mellan den betydelse hans liv hade för honom själv och den det hade för andra, sipprade ett gåtfullt ljus fram, som från en stängd dörr på natten, när någon är sömnlös av ett mysterium. Kai Glans spännande dikt Thriller är väl ytterligare ett bevis för den mångfald som 80-talet trots alla domedagsprofetier bjudit på. Hur 90-talet kommer att gestalta sig, det är ju fortfarande en öppen fråga.
Kommer de unga författarna att nå ut till oss läsare och kommer vi att hitta rätt i texten? Det finns en för tät kontakt mellan författare och kritiker. Jag har misstanken om att författare i skadlig utsträckning skriver måttbeställda diktsamlingar, att de svarar på signaler från kritiken. Och det gör att det blir någon slags tom kretsgång mellan vissa författargrupper och vissa kritikergrupper. Och jag kan tänka mig att den större läsekretsen känner sig rätt så utanför denna kretsgång. Mm. Om vi skulle titta lite framåt då. 90-talet är inte så gammalt, men finns det några tecken redan nu på att 90-talets böcker kommer att se annorlunda ut? Jag tycker inte att 90-talet riktigt har börjat ännu. Det är fortfarande rätt mycket efterklang efter 80-talet. Jag har en farhåga, det är att populismen kommer att göra sig bred. Att det kommer att ställas krav på lättillgänglighet. Både vad gäller kritiken och vad gäller författarna. Som en reaktion på att de det är delvis som en reaktion på en viss snårighet under 80-talet. Mm. Jag uppfattar 80-talet som en övergångsperiod. Det sista av efterkrigsordningen kan man säga, som ju också var en mental struktur. Den börjar luckas upp. Vi ser att oerhört mycket händer i Europa och i övriga delar av världen. Jag tror att det är ganska annorlunda saker som kommer att ta fart. Konflikter kommer att bli skarpare och öppnare, och det kommer också att påverka litteraturen och vad den väljer för ämne och hur den skriver. Till 80-talets hemlighetsfullaste ansikten räknas Ann-Marie Berglund. En egensinnig sensualist som tillsammans med kollegor som Ann Jäderlund och Birgitta Lillpers säkert kommer att ingå i kommande 80- och 90-tals antologier. Det balanserar någon på ett broräck. Om jag tittar noga efter ser jag att det är en flicka, för kjolarna fladdrar och läpparna glänser. Tänk om hon skulle snubbla och falla rakt ner i vattnet. Man går inte balansgång i vida kjolar. Det borde någon sagt åt henne. Men jag orkar inte springa ända dit för att påpeka något så självklart. Bäst att titta åt andra hållet, där någon lugnt står och metar. När det blåser så här hörs i alla fall inga plums. Och förresten verkar hon lätt som ett löv. Vad bryr jag mig om att en okänd flicka dumdristigt balanserar på ett broräck? I en främmande stad vars flod jag inte ens vet namnet på. Hon skulle ändå inte lyda om jag bad henne gå ner. Befalla kan jag inte. Någon balanserar vinglande iväg på ett broräck. Och jag kommer inte att höra henne falla. Nu har vi förflyttat oss hit till Sankt Eriksplan i Stockholm, där Teater Aurora och Teater 9 firar att de har gått samman i de här lokalerna som tidigare bara Teater 9 höll till i. Det kommer att bli ett program här ikväll med sång och poesi. Jag undrar, Madeleine Grive, du har ju varit med och arrangerat de här. Vilka kommer du på rak arm ihåg bäst själv från de gångna åren? Werner Aspenström hade urpremiär på en av sina pjäser och spelade båda rollerna själv. Det är oförglömligt. När Adonis, arabvärldens främste poet, läste dikter och talade om sin poesi, när John Ashbery dök upp, Amerikas främste poet, kinesisk rocksång, Wei Dao, unga svenska poeter som aldrig tidigare stått på en scen. Som då din höfts sköra båge stegats och för ett ögonblick var låga och gräns. Som då, och att i extasens oändliga lätthet rasa som i en skärva av djup. Det liksom dödande mörker vi då var slungade ut i av frågan. Som var min kropp då sår
och hem. Dock genom dess råa glaskött strålar du av natt. Magnus William Olsson läste en dikt ur samlingen Och att skugga. Och nu på lördag så invigs 90-talsrummet här i Kulturhuset i Stockholm. Med musik, poesi och prosa. Med bland andra Stig Larsson och Anna-Karin Palm som ni träffade här i reportaget. Och Carl Wennberg. 1790-talets namn var Wolfgang Amadeus Mozart. I år är det 200 år sedan han dog, det vill säga det blir det den 5 december, men han hyllas överallt hela året. Det var ju under 80-talet som Mozart blev riktigt folkkär via Milos Formans film Amadeus, ett namn som Mozart avskydde för övrigt. Och det var nog många musikälskare som tog sig för pannan när punktjejer och skinheads gick omkring med Requiem i freestyle-lurarna. För att vara en konstnärlig och historisk myt så vet vi ovanligt mycket om personen Wolfgang Amadeus Mozart. Han skrev nämligen väldigt många brev. Och av dem så finns ungefär 300 bevarade. Och snart så kommer samtliga brev ut på svenska i Nils-Olof Franzéns översättning. Då kommer också hans bok Mozart och hans värld i ny utgåva. I brevställningen så har Franzén också tagit med några av fader Leopolds brev. Och så här beskriver han sin 26-årige son 1782. Jag skulle känna mig helt lugn om jag inte hade upptäckt hans största karaktärsfel. Nämligen att han är alldeles för tålmodig. Eller snarare loj och håglös. Allt för bekväm av sig, kanske många gånger allt för stolt, eller hur man nu sammantaget vill kalla allt sådant som gör en människa overksam. Eller också är han allt för otålig, allt för hetsig. Han kan inte se tiden an. Två motstridiga sidor behärskar hans väsen. För mycket eller för lite, och ingen medelväg. Leopold Mozart. När nu Mozart-året tagit fart så kommer falska och sanna bilder att blandas om varandra i sökandet efter den sanna bilden av Mozart. Rom den 2 maj 1770. Jag är gudskelov frisk och jag kysser mamma på handen och min syster i ansiktet, på munnen, näsan och halsen och min usla fjäderpenna och baken om den är ren. Wolfgang Mozart. En oförfalskad bild borde finnas i hans brev. Det som slår en i breven är ju många saker. Lättheten, närheten till skämt, ett glatt humör i regel, en massa påhitt som han har i breven. Han skriver baklänges ibland, till exempel sitt namn som han ändrar till Trasom. Mozart blir Trasom. Han daterar till exempel 1778 baklänges och sådana där saker. Gick Mozart till skolan? Hos pappan. Jag har inte kunnat finna någon lärare omnämnd, utan det var säkert pappan som lärde honom allting. Franska, italienska, lite latin till och med, för att inte tala om musik. Min käre son, så snart du har mottagit detta brev vill jag att ni skriver till mig hur mycket pengar ni har i handen. Jag hoppas att du verkligen säkert kan räkna på de 200 florinerna. Jag blev förvånad när du skrev att du nu utan svårighet kunde göra musiken för Monsieur Duchamp färdig. Har du alltså inte levererat den ännu? Mannheim den 14 februari 1778. Att jag inte har kunnat slutföra arbetet är helt naturligt. Jag har inte haft en lugn stund här. Jag kan bara skriva på nätterna och därför kan jag inte stiga upp tidigt. Man är heller inte upplagd för att arbeta vid alla tider på dygnet.
Visst kunde jag klottra ner musik hela dagen i ända, men även sån musik skulle ju ut i världen. Och då skulle jag få skämmas när mitt namn står där. Och det vill jag inte. Jag kan inte skriva poesi. Jag är ingen diktare. Jag kan inte forma fraserna så att de ger omväxlande skuggor och dagrar. Jag är inte målare. Jag kan inte ens uttrycka mina tankar och känslor i gester, plastik eller mimik. Jag är ingen dansör. Men jag kan göra det i tonen. Jag är musiker. Det är klart att när man hör Mozarts stora verk med stora allvarliga verk så kan man ju tycka att de står i en väldig kontrast till privatpersonen Mozart som vi möter honom i hans brev. Men det är väl så med konstnärer. Jag tror att man finner dessa kontraster hos många stora konstnärer. Det finns en vardagsmänniska och det finns ett geni i samma inom samma mänskliga kropp. I den här översättningen har du tagit med de så kallade Bäslebreven. De har ju stundtals varit ganska belastade. Hur kommer det sig? På 1700-talet så kunde man vara ganska grov i sitt tal, även i de finaste salonger, tror jag. Vi får inte glömma det när de här Bäslebreven kommer på tal. Man tror ju lätt att de var pornografiska, men det är de faktiskt inte, utan det är en annan sorts grovheter som kommer fram där. Och det där kan ju kanske djuppsykologer ha synpunkter på, men jag tror inte det ger så mycket det heller. Matres Agnes, cousin, fi, mer, sir, et pus, blixt och dunder. Tusan jävlar, jag svär vid helvetets krater, jävlar, häxor, trollkarlar, helvetets bataljoner i all evighet, amen. Vid all världens element, luft, vatten, jord och eld, vid Europa, Asien, Afrika och Amerika, vid jesuiter, augustiner, benediktiner, kapuciner, minoreter, franciskaner, dominikaner, kartusianer och heliga korsets bröder, vid kaniker, regulares och irregulares, vid alla latmaskar, spetsbovar, hundsfottar, kujoner och lismar i en enda röra, vid åsnor, bufflar, oxar, narrar, tjockskallar och livrifaxar. Vad är detta för ett sätt? Fyra knäktar, men ingen kornett. Paketet kom, adressen var rätt, men inget porträtt. Hur är hans förhållande till hustrun Constanze? Mozart älskade henne alldeles uppenbart. Och skrev en del kärleksbrev som jag tycker är väldigt fina. Mycket nära och intima naturligtvis. Min älskade, bästa hjärtans kära lilla hustru. Hur glad ska jag inte vara när jag är tillbaka hos dig, min älskade. Men det första jag gör är att ta dig i kalufsen. För hur kan du tro jag ens snuddar vid tanken att jag skulle ha glömt dig? Hur vore det möjligt? För sådana fantasier får du redan första natten ordentligt med smisk på din älskans och kyssvärda lilla stjärt. Det kan du skriva upp. Adjö. Alltid din egen enda vän och din man som älskar dig. Av allt sitt hjärta. Det är jag, Mozart. Det här var allt från kulturen för den här gången. Och vi ses inte nästa vecka, för då är det musik i 11:e timmen här i Kanal 1. Men väl om 14 dagar. Hej då!